varmt välkomna till den stora sparkvällen i Malmö. Årets stora privatekonomiska händelse här i Skåne. Det ska bli lite roligt. Vi ska ha många gäster med oss på scenen. Vi ska swisha över hela planeten och komma hem till Stockholmsbörsen var det lider. Jag börjar med att berätta vad jag heter, för det hade jag precis glömt. Claes Hemmerit, jobbar som sparekonom på Avanza Bank. Och med mig har jag också Gunnar Wrede, chefredaktör för Placera Nu, som är den oberoende nättidningen som Avanza har. Och jag heter Jesper Strandberg och jobbar med som fondanalytiker och marknadsanalytiker på Placera. Och i mitt första pass, min första timme, så kommer jag bjuda upp Sydsvenskans chefredaktör och tala om Öresundsregionen och skånska bolag. Sen har vi med oss Bodil Hallin från Ikano Bank och tar privatekonomi. Pensionsbolagen är pressade och räntan stiger. Det var det nu på väg någonstans. Och sen har jag med mig också Exakt Fonder och talar om de mest handlade fonderna just nu. Det är mitt pass. Och sen tar Jesper över. Jag kommer ta mig själv och er på en liten jordenruntresa med hjälp av fyra superduktiga fondförvaltare. Vi kommer göra nedslag i USA, lära oss lite grann om politiken där, budgetunderskottet. Vi kommer gå till Östeuropa, vi kommer befinna oss i Norden och även det växande området för räntesparande. Och Gunnar? Ja, vi sparar ju det bästa till sist såklart, och det är börspanelen. Jag har en trehövdad börspanel med mig ikväll, och det är Gösta Karlberg som är chefredaktör för Aktiespararen, som är tidningen som föreningen Aktiespararna har. Sen har jag så mycket som Johan Thorén som är aktiefondsförvaltare på Strand Kapitalförvaltning. Han håller på med svenska aktier, är specialist på det. Och sen har vi Per Collén som är förvaltningschef när det gäller fonder på SEB. Vart är börsen på väg? Vi står vid ett vägskäl. Ska vi vidare ner? Ska vi vända upp? Det ska vi prata om. Vilken tid kommer du köra igång, tror du ungefär? Jag kommer köra igång någonstans 28 tror jag. Ja, och kör mål vid 9-snåret. Och kör mål vid 9-snåret ungefär. Och då blir det smörgås och kaffe och te, kanske någonting här utanför, så vi pratar vidare tillsammans. Och vi har en paus också någonstans i Jespers pass med frukt och matten. Just det. Vi delar upp ditt pass i två för att vi ska få lite bensträckare, så att vi kommer tillbaka på topp för att lyssna på den sista delen av kvällens program. Och hela kvällen förväntar vi oss att ni avbryter oss med frågor. Vi har ingen mikrofon i publiken, men ni skriker hej vilt och så upprepar vi och ser till att ni får svar. Välkommen tillbaka mina herrar, så kör vi igång. Tack så mycket. Bra. Lycka till oss. Tack så mycket. Jag tänkte först börja med att bjuda upp en arbetskamrat, André Mattsson, som är ute i hela landet och berättar om Möt och Spara. André, är du här? Där är du. Välkommen upp. Har du fått ljud också? Ja, ljud. Jajamensan. Välkommen upp. Tackar. Hur många städer besöker du i Sverige varje år? Många, jag tappar räkningen. Men det är flera varje vecka i alla fall. Ja, det är många varje vecka. Ja. Från Ystad till Haparanda. Ungefär. Vad är det som våra sparare frågar mest om just nu? Vi tänkte bara ta en kort genomgång. Vad är det som är aktuellt just nu? Bara 5 minuter. Någonting som inte så många frågar om, men som är aktuellt, är att vi håller just nu på att arbeta på en ny hemsida på Avanza. Och i vanliga fall, när man tar fram en ny hemsida, måste man in ett gäng webbdesigners och IT-tekniker i ett rum, och sen kommer man fram med en ny hemsida. Men vi tar istället användning av er, våra kunder istället. För poängen här är då att någon som bäst bör veta vad som ska vara på en hemsida bör ju vara ni istället. Och det är det nya här med den här nya sajten. Och vi kommer släppa en typ av beta-version, en testversion då, i slutet på november. Om 5-6 veckor då bara? Ungefär. Vad är det nya då? Vi har ju levt med den här sajten nu i över, 10 år. Mm. Den har förändrats lite grann då, men vad är det nya med den nya? Det går inte egentligen att ta på, det är så att det inte är klart det riktigt. Och det som är nytt är ju det som ni kommer med förslag som ska vara nytt, så att säga. Så än så länge kan man inte se på vad det är som direkt nytt, men det får vi se när ni har kommit med förslag. Då får jag säga till er mellan oss då. Så jag har tjuvkikat lite grann på den. Och den är enklare, den är lättare att hitta på. Och man känner sig lite nyfiken. Det är specialfunktioner man kan jämföra. Lite genvägar. Så att jag måste säga att den är dubbelt så bra, kan man inte svårt. Så det får ni avgöra. Men jag ser väldigt mycket fram emot nästa månad. Vilken sak till där. Och gärna in också på vår hemsida. Under då Avanza Labs, fliken där. Eller ruta, och gå in själva och kom med idéer och tips där, om det är någonting som ni saknar idag. Bra. Sparkonto är någonting som vi får många frågor om.
Vad brukar du svara där? Ja, vi har sista tiden här nu tagit fram ett samarbete med några externa partners, vilket gör att vi kan erbjuda mycket bättre sparränta än vi kunde tidigare. Så när det gäller räntan, när det gäller obundet, alltså fria uttag, har vi ränta idag på 2,75%. Och när det gäller bundet 6 månader i ett halvår är vi faktiskt, som får skryta lite, bäst i Sverige just nu enligt Compricer. Och där är vi en ränta på 3,35%. Jag måste fråga publiken bara, hur många kände till att det fanns så här höga räntor så nära ett konto på en bank på A? Hur många kände till det? Ja, det var 38%, så det var nog bra att berätta det. Ja. Mm. Någonting mer som aktuellt? Det är en ny människa som går i lokalerna på vårt kontor. Han är ganska lång, han ser inte ut som den gamla chefen. Och alla undrar vem det är. Alla undrar vem det är. Men har vi fått en ny chef eller vad är det? Ja, precis. Alla vet precis vem det är. Det är så att vi har fått en ny chef, en ny vd på Avanza. Martin Tveus. Som kommer ifrån senast Microsoft. Men han har också tidigare visat att när det gäller bolag som befinner sig i Avanzas position, att vi växer så det knakar, och vi ställer också nya krav på oss som företag när det gäller support och liknande. Och där har han till exempel då tagit GlobalNet till att bli ett av Sveriges största bredbandsbolag. Så han kan det här med att ta bolag som ska försöka ta nästa steg till att växa. När jag började på Avanza så hade vi 4 000 kunder första året. Det var ju bra. Idag har vi 400 000. Det är fler. Och det kräver det som sägs, den nya krav som du säger. ISK är någonting annat. Det handlar om honom, det handlar om nytt sparkonto. Vad hinner vi med det här nya sparkontot som kommer om bara några månader? Ett nytt konto kommer in från 1 januari. Ni kommer komma in på det sen ikväll. Exakt vad det är. Men vi på Avanza kommer som sagt erbjuda det från 1 januari. Och även då, ett frågetext som har varit, är just det här med krediter. Just eftersom beskattningen i det här nya kontot ser annorlunda ut, har det varit väldigt, väldigt ofördelaktigt att använda kredit. Men det problemet ska vi nu ha löst. Så att problemet är inte något problem? Precis. Någonting mer som du tänker på att du borde ta upp så här i sista stund? Ja, jag tror som sagt, jag har också många kunder som du sa. Ja. En fråga som ofta dyker upp är det här med robothandel. Eller högfrekvenshandel som många kallar det också. Där att du är väldigt aktiv när det gäller den typen av högfrekvenshandel. Vad är det för det första? Vad går det ut på? Varför är det så många oroliga där? Jag måste bara fråga er först. Hur många upplever att det har varit liksom stökigt, problematiskt att handla aktier sista halvåret? Det är bara 7%. Ni andra har inte handlat, säger ni. Ni har köpt fonder kanske istället. Robotar, alltså inte människor utan programmerade datorer, har tagit en större del av handeln på börsen idag. Det behöver inte vara till nackdel för oss. Idén är att vi ska kanske ge oss med fler köpmöjligheter och också säljmöjligheter. Men vad många har upplevt är att det har blivit rörigare kurser, det hoppar mer fram och tillbaka. Och det är inte det som är syftet med robotar, utan syftet är att leverera fler aktier på hyllorna i butiken. Så jag tror det kommer komma nya regler kring hur mycket de kanske får handla, hur snabbt de får handla. Vi får se vad som händer. Men i alla fall en diskussion som pågår. Så att vi är inte mål där. Finansinspektionen tittar på det och undersöker det. Så att vi får komma tillbaka till den frågan. De finns där och jag tror att vi får lite grann leva med dem, men vi måste också tygla dem kortare och kortare. Ja, så man kan inte ens säga idag om det är bra eller dåligt egentligen? Det finns nog både för- och nackdelar, som är det mesta här på jorden. En annan sak, jag också inte fråga dig. Det här med flytträtten på pensionssparande är en evig eller lång följetong i alla fall. Hur ser det ut idag? Kommer det något nytt? Något nya besked där? Hur ser det ut? Jag får fråga er också, hur många är det som vill flytta eller har funderat på att flytta pensioner från ett bolag till ett annat? Hur många har tänkt göra det? Det är bara 27%. Då måste jag argumentera lite bättre för det. Vad vi talar om, det är flytträtten. Vi har pensioner på ett bolag vi kanske har sparat i för 20 eller 30 år sedan. Och de har ofta kanske avgifter som vi helst inte vill ha. Det kanske har ett fondutbud som vi tycker är för dåligt. Då kan man flytta till ett annat bolag. Och vissa av de här pengarna kan vi flytta redan idag, men inte allt. För vissa saker har bolag låst in på olika förnuliga sätt. Men nu kommer det en flytträtt. Vi kan flytta pengar hur vi vill. Närmast om någonstans 15-18 månader. Jag tror till nästa årsskifte så kanske vi har det här i hand. Så det pågår
utredning som ska vara med ett förslag här inom bara ett halvår. Så förhoppningsvis så ska vi snart flytta våra sparpengar precis hur vi vill. För även du som har börjat ta ut pensioner från pensionsförsäkringen har fortfarande avgifter, kanske på 1% per år, bara för att ni har ett visst bolag. Så att håll utkik, vi kommer flytträtt och se fram emot det, för det kommer säkert göra att vi får mer pengar kvar i vår egen plånbok. Mm, härligt, det vi vet. Ja. Ja. Du finns kvar hela kväll, André. Ja. Och vi har några Avanza kollegor och fler med oss. Ja, vi har 7 stycken med oss ungefär sammanlagt. Ja. Så ställ frågor hela plus, kvällen. Plus, vi inte glömma också då alla andra banker och fondbolag som också är här. Just det, som är på plats. Välkommen tillbaka. Vi syns där ute i salongen. Tack så mycket. Tack. Nu ska vi dra vidare i programmet. Tack så mycket, Andreas Gerard. Nästa gång ni har att Avanza träffas här i Malmö så har ni säkert Andreas på plats också. Så att ni kommer känna igen honom och ställa frågor många gånger till. Nu ska vi ge oss ut... Är du här igen? Nu ska vi bege oss till Öresundsregionen, titta lite grann på bolagen här, ekonomin här, vad som händer och vad är det vi har att se fram emot och vem kan inte det här bättre än chefredaktören, ekonomiska chefredaktören på Sydsvenska Dagbladet, Niklas Eriksson. Välkommen upp, Niklas! Välkommen upp, Värme! Ska vi sitta ner en stund? Det kan vi göra. Vi har 20 minuter på oss att avhandla det här ämnet. Lite vatten och... En tidning ligger här. Ingen sydsvenska. Ingen sydsvenska, det får ta med nästa gång. Jag vill det. Ja. Du, hur ser det ut i Öresundsregionen? Vad är egentligen som liksom, de stora frågorna som du tycker liksom, man måste ha koll på för att förstå ekonomin och utvecklingen här i regionen? Det är väl samma frågor som är riket övrigt just nu. Det är världsekonomin och turbulensen. Så den stora världsekonomin är avgörande för det som du sa? Det kan man säga. Så att säga det skiljer sig inte så mycket om ändå vi kanske blir lite speciella som bor nere, så är det ungefär samma frågor och problem som berör oss. På vilket sätt skulle du säga att det märks i praktiken här? Alltså, man kan väl säga så liksom då att när det gäller jobben har det inte märks än så länge. Det är fortsatt hyfsat ganska starkt om man tittar på AMS, de senaste AMS-prognosen som har kommit de senaste dagarna. Men man kan väl märka liksom lite grann nu skånska bolagen som börjar komma med rapporten nu. Där märker man ju faktiskt nu att det tredje kvartalet att det mattas av. Första halvåret var ju otroligt starkt från skånska bolag. Jag gjorde en undersökning då i början på september och det visade sig att två tredjedelar av skånska börsbolagen på Stockholmsbörsens olika listor. De redovisade och ökade vinster då jämfört mot då samma period i fjol. En del var ju över 200%. Nu märker man på de få som har kommit nu att nu är det sämre va? Och det märks en inbromsning och man vågar inte liksom prognoser längre på samma sätt utan man är väldigt avvaktande. Vad tror du blir den här gången? Kommer du göra om det ska jag fråga? Det kommer nog att vara så. Man kommer nog titta på lite andra saker som kan bli mer intressanta nu. En sak som är intressant att titta på nu, det är framförallt tycker jag då skuldsättningen ser ut i bolagen. Och hur de hanterar det. Vad tänker du på när du säger skuldsättning? Det kan vara så mycket. Ja, jag tänker framförallt på när det gäller liksom lånen, räntesatser, löptider på dem och så vidare. Jag vet ju en del bolag som har ju faktiskt lagt av lånen nu faktiskt den senaste tiden. Då. Du säger inga namn? Då. Jo, jag kan säga ett namn. Det är bland annat bolag som äger de här lokalerna som vi sitter i faktiskt. Och vill påstå. Så att det finns det. Det tror jag faktiskt kommer att ha större vikt än rapporterna framöver. Så kika på skuldsättningen är ett recept. Nu vet jag. Höga låga skulder då, vad säger du? Ja, nu vet jag att det sitter ju folk som är inne i ett aktiesparare, väldigt duktiga som redan tittar på detta. Va? Men jag tror liksom att det ökar fokus på den biten framöver. Mm. Är det något speciellt som har överraskat dig sen sista åren när det gäller just den här regionen och den ekonomin vi ser växa? Nej, jag tycker det som fortsätter att kanske överraskat jag är kanske då att inflyttningen får man säga då företag, nu pratar jag inte om då börsnoterade bolag, men jag pratar om andra företag, att den var ganska stark. Framförallt då hit i Malmö. Från vart kommer de då? Kommer från hela landet faktiskt då. Det är även då även bolag från din region då. Sen, du ser, min med den så står det. Exakt, ja, men det är faktiskt då. Den har varit ganska stark faktiskt då. Och nu märker man då när det gäller då bostadsmarknaden så är en avkylning här så att säga då. Men fortsatt hyfsat. Är det en speciell bransch? Nej, jag brukar säga det. Alltså det är ju en bransch som faktiskt då växer så det knakar här och den finns just här i Västra Hamnen också då, och det är då den här appen
appindustrin. Mobil och applikation. Appindustrin. Hur många är med i appindustrin? Hur många har appar i sin telefon? Ja, du ser, ni får hänga med här. Vad är det för appar vi gör just nu? Det är alltid för det finns allt möjligt. Jag vet ju då att det är en storcell som ett bolag utvecklat. Det var en då, där man då kunde då, ladda hem och liksom då, olika då, sån här då, virkrecept. Alltså sådana här virk då, alltså då man kunde virka. Det, alltså det är sånt som du, är det intressant? Nej, jag faktiskt inte. Alltså, det var senast gång i tredje årskurs som jag virkade senast då. Men det var en sån här grej, liksom, det är ju allt möjligt. Liksom, då. Det kan bli storsäljare. Det är ju i och med att det kostar inte så mycket att utveckla, men framförallt så är det ganska billigt då att distribuera. Om ändå Apple tar då 25-30% av säljningspriset, så är det ju ändå ganska förmånligt. Men det är inga bolag som kväckte börsen just närmaste året? Nej, de är för små än så länge, va? Så, men de växer fort. Det är så lätt att vi bara har börsfokus till att vi glömmer bort de här småbolagen. Exakt. Det är kul att höra om. Virkningsbolagen. Virkningsappar, det här känner jag inte till. Det måste jag ta reda på. Inte för att det virkar så mycket. Men vem vet? kan bli någon. Är det någon annan, är det någon termometer som du själv har när du tittar ut liksom i skånska näringslivet? Något bolag som du följer som du säger, det här är ett bolag som är ett bra exempel på hur det ser ut? Mm. Som din termometer? Mm. Ja, jag tycker fortfarande så funkar det ganska så bra att ha då fastighetsbolagen då, som får en termometer. I och med att de ser liksom, det är lokalbehovet så här, hos företagen. Då, de vet också framförallt i och med att man har mycket om hyror som kan vara omsättningsbaserade, liksom det är i handeln då, va? Projekteringen av mark och så vidare då, va? Hur ser det ut i fastighetsbolagen? Det ser ganska så bra ut faktiskt då, än så länge får man väl säga då, så ser det då hyfsat ut. Vilka bolag tänker du på då? Jag tänker ju framförallt då på Vilborgs då, va? Så nu har vi som har varit utbyggd och så har vi PL som går ju bra också då, va? Nu är PL verksamma liksom i hela Norden, va? Men de är ju stora här nere då, va? Så att, det ser ju ganska så starkt ut där. Nu har vi en stad här på andra sidan vattnet. Hur står sig Malmö från att köpa? Ja, det är ganska intressant faktiskt då att hur det liksom ändras där, för att det är många, de är inte här nere, men många liksom längre upp i Sverige som har ju kanske missat det, att vi har ju faktiskt då en ganska stor allvarlig bankkris i Danmark. Och den här har pågått faktiskt sedan 2007. Och just nu så är det faktiskt uppe 11 eller 12 banker. Som är sådana statliga då garantier och då tvingas gå in och faktiskt ta över i Danmark. Och det kan bli fler. Och hur påverkar det relationen till Malmö? Alltså man kan säga så att själva bankerna ingen direkt påverkan, men det påverkar indirekt när det gäller bostadsmarknaden. För att man märker det liksom att många danskar, framförallt Köpenhamnsbo, har fått mycket, mycket svårt att finansiera nu sina bostadsaffärer. Och tidigare så var det så, jag vet, en bank. Då en stor bank som kommer att rätt idag då, Nordea då, de hade då en sån här då nästan charterresliknande grej då för några år sedan, man åkte över med bussar till Köpenhamn, så hämtade man över sen då tugade såna här bostadsspekulanter danska då ju, så satt liksom beväpnade med kartor och alla objekt och så vidare då, så alltså, stod då en kille framme som någon mäklare som en sån här chartergrej då, pekade ut så här liksom så här, där är objektet, det kostar så mycket, och man satt antecknade där, det var otroligt bra då, mycket danska då. Den marknaden finns ju knappast. Vart går bussarna nu? Jag vet inte, alltså på något över, i alla fall gått över bron för hämt över, då är det spekulant. Så det är ju en sån här indirekt påverk som märks här. Men märks det bostadspriserna i? Ja, det det är generellt så, men vissa områden då alltså, som märks det. För när man pratar då med mäklare här då, så har det varit framförallt områden som ligger nära då brofästet då har varit populärt då för danska som kanske har jobbat på Kastrup inne i Köpenhamn City då, att man har velat ändra så lite som möjligt då. Där har ju då danskarna varit prisledande då under många år, så att det har varit många då Malmöbo och andra skåningar som har klagat då att det har kommit in danska bevisningar som har prissat upp priserna då. Men nu faller priserna, då klagar man också. Det har man också där, men det märker man att de är inte alls, de är väldigt, väldigt få idag. Det är en ganska dramatisk förändring. Är det något annat som vi som inte bor här till vardags, eller som vi missar med Öresund? Myten om Öresundsregionen, är någonting vi missar som vi borde ha bättre koll på? Jag kan väl säga liksom att varje gång liksom när man träffar folk som kommer då från hela landet och så märker man liksom när man tar med dem på en runda, framförallt här i Malmö då, va? Västra Hamnenområdet och så vidare, liksom då, så blir det för många sådana här wow-upplevelser. Så att de tycker så, åh, liksom så här, det har hänt så här mycket, jag var för 5 år sedan, jag var från min kollega som var för 10 år sedan. Jag känner inte alls igen sen. Så att jag tror nog att många blir lite förvånade liksom, och ser enorma förvandling som Malmö har genomgått de senaste 10 år. Jag
Jag tycker många vänner som från hela Sverige passerar förbi ner till kontinenten på sommarlov kanske, var kan man. Ni borde ha en stopp så man stannar i Malmö. Mm. Leverfabriken, motvägen in genom stan. Det får vara det. Kanske, jag vet inte. På något sätt så får de återupptäcka Malmö. Om vi tittar lite utanför Malmöregionen, och du följer också med börsen och ekonomin i övrigt. Vad säger de börsbolagen här nere? Hur går det för dem? Ja, alltså nu är det ju, som jag sa tidigare, första halvåret var väldigt starkt. Ja. Så, men nu har det bara några få som har kommit liksom, med rapporter hittills, som påbyrar och Ciron och Bion Vento och så att det är. Men nu börjar de komma va? Liksom, jag har aktier. Just det, har du? Ja. Gick fort. De kommer med rapport imorgon med många aktier. Det är såna här kameror som vi ser på flygplatsen. Jag tycker inte om de här kamerorna på flygplatsen. Därför får jag lika bara äga dem. men det är faktiskt ganska intressant bolag faktiskt. Då, som till och Katrin från NSA som är relativt konjunkturkänsliga. Då, så att säga då. Och, men det finns ju en del andra bolag kanske då, som är extra intressanta. Liksom, så här, då. Vi har ju Alfa Laval som kommer på fredag. Det är ju väldigt intressant. Verkstadssektorn som har tagit mycket stryk. Extra mycket stryk får man säga på oss. Trelleborg som kommer att vara exakt. Så att det finns ju en del som är lite sådär. Vad tror du om det då? Jag har inte alls att säga att Trelleborg är jättesvårt. Det brukar vara sådana här populära, alltså, lite klassiker, sådana här sparsammanhang. Om man säger om Trelleborg, är det någonting man vill köpa nu? Innan rapport? Tyst i salongen, det får ta som ett nej, tycker jag. Eller får ni skrika på det? Alfa Laval då, är det någonting man köper nu inför rapport? Ja. Det fanns bara optimister. Det var inte så starkt, det var bara 2%. Trelleborg tror jag i och för sig, om man jämför då krisen 08-09 så tror jag att de är ett bättre läge nu. För Peter Nilsson, vd då, han har varit ganska duktig på att liksom effektivisera och trimma verksamheten. Så att, men så känner ni ner på 2007-årsnivån? Ja, det är ganska länge. Och man läser som analytiker då, då deras sammanställning inför Trelleborg så märker man att de är helt splittrade. Ungefär 50-50 del liksom blir positiva, en del är ganska kyliga, så det är väldigt svårt läge. Äger du aktier själv? Inte dagsläget faktiskt inte. Jag tror jag ägde då någon gång i våras, då ägde jag Nordea, men man har rört sig silly så sålde jag då. Men det är inga skånska bolag? Nej, det gör jag inte. Då är det enkelt förklarat, det etiska skäl. Det skulle inte funka att sitta liksom och skriva liksom om bolagen så att säga då, dagligen då. Det är lättare att såga dem om man inte äger dem. Det är bättre att såga dem då, så att säga då. Ett annat bolag då som inte är skånsk, men de har ju två stora verksamheter i Skåne, det är ju Ericsson. Just det funkar heller inte på vägen. Astra? Så att säga då, nej, nu är de ju till dig borta så det skulle kanske funka va, men från Lund då, men nej, inte heller. Nej, Probis sa det, de kommer rapport dit då. Ja. Hur gick det för dem? Ja, jag fuskade faktiskt lite grann, tog fram mobilen här, för jag var på skång då så att säga då, men det var faktiskt Probis-app. Min Probis-app så att säga då, men som jag ser då att omsättningen den gick ner till 21,9 då, miljoner mot 26,7, tredje kvartalet fjol då. Och vinsten den landade på 4,5 miljoner mot 6,7. Så vi ser trenden där, det är, man jämför då att det är liksom något sämre jämfört mot. Och så på framtiden, fanns det fick de gärna sånt? Nej, det stod inget vidare där, så det var ganska tyst. Vad tror du själv nu då? Börsen står lite grann och väger. Ska den väga över in i lågkonjunktur eller ska vi med andan i halsen klara oss ur det här? Ja, alltså, det är ju verkligen sådär, inte bara tidigt sådär. Men vi kommer tillbaka till den frågan. Man kommer ju aldrig undan den frågan. Men det är ju extremt svårberäkt. Och själva knäckfrågan är ju liksom då, det är ju skuldkrisen då. Då i Grekland, framförallt hur löser man det nu i Italien framförallt då. Vilken Spanien, hur gör man framförallt nu med de franska och då tyska bankerna som har stor utlåning då till Grekland. Nu verkar det vara på gång inom EU-kommissionen då att man ska stärka då kapitaltäckningskraven då och så vidare. Men det här är inget svar på frågan, nej. Optimist eller pessimist? Ja, så att säga då. Just nu så är det nog ganska pessimistiskt för att säga. Då får gå av sig. Nej. Tyvärr. Vad är det som får dig pessimistiskt? Jag tycker så att säga att det är en av de tydliga politiska så att säga då besluten. Och hur man ska lösa den här krisen. Hur ska man göra med Grekland? Ska man göra massiva skuldavskrivningar, vilket jag tror att man för att se vad tvingas då att göra? Ska man liksom då låta då, kanske politiska skäl av Grekland vara kvar i nu då, för att man överhuvudtaget inte alls kvalificerar längre? Det finns en rörelse som heter Occupera, Occupy Wall Street. De ockuperar Kalmar hörde också, och Sveriges torg i Moskva och annat. De kritiserar finansbranschen väldigt mycket. Mm.
inte politikerna. Nej. Och ändå är politikerna vi oftast talar om. Mm. Och om vi har allmänheten misshandlat, det är politikerna som har varit slö gentemot staterna. Det kan hända så att säga då. Vi har annorlunda, så att säga då, krisen 08-09 så att säga då. Det var ju mer en så att säga då en näringslivs- och en finansiell kris, så alltså, från banker då, subprime då som utlösande faktor. Men nu är det liksom en skuldkris, en nationsskuldkris. Mm. Så att det kanske ligger till att rikta mer ilska mot politikerna då istället. Ja. Om vi skulle vara tvungna att köpa någonting nu? Det är en väldigt hypotetisk fråga. Ja. Men jag ska vara tvungen att köpa någonting som jag egentligen får göra då. Okej, så att säga då. Nej, det får jag nog väl, i och med att det är rent hypotetiskt, så får jag vara lokalpatriot och ta någonting skånskt. Och så att säga då. Och Axis har vi redan nämnt, så att säga då. Jag tror att det är relativt konjunkturkänsligt bolag. De verkar i en bransch, så att säga, som är på stark tillväxt. Ganska så svag position än så länge i tillväxtmarknaden Asien, men det börjar ta sig då. Ett annat då är bolag som faktiskt då de fick lite stryk när man kom en rapport i måndags. Det är ju då Sidon, då ett mannbolag, då e-handelsbolaget då. Men de har ju fantastisk tillväxt, alltså liksom då, framförallt kläder, sport, hälsa och då och framförallt då hem och inredning då. Det är rätt intressant liksom att fast de heter Sidon va, så CD-försäljning går så här för dem va. Men liksom de har ju varit skickliga med ersättare med en massa andra produkter istället då. Så att det är möjligtvis alltså, jag tror faktiskt på ett åsikt. Men det är två småbolag vi talar om. Ja, det är det, men jag tror det finns möjlighet igång. Ja. Min sista fråga gäller egentligen Pippi M. Denna slipsten. Just det. Ja, vad var det för fonder i Pippi M? Jag är nog trist att säga att jag har faktiskt några räntefonder. Räntefonder? Ja, men jag tror faktiskt att jag har sagt att det ligger då en sån här då småbolagsfond där och skvalpar också. Så här, alltså. Den har gått ner så mycket. Den har gått riktigt ljuset. Det är ingen idé att sälja det. Nej, det är ingen mening. Men det var så. Så en ganska trist för. Hur ofta byter du Pippi M? Ja, det är sällan. Det är max en gång om året. Max. Ska vara räcka. Några frågor till Niklas Eriksson från publiken? Det finns säkert. Eller skickar ni en insändare till dem imorgon bitti kanske? Jag kollar min mail också. Ja, jag gör det. Kom till jag. Någon fråga har du här? Nej, du slipper iväg här. Allt klargör. Ja. Tack så jättemycket Niklas Eriksson. Tackar. Nu ska vi dra vidare till privatekonomi i ett bredare perspektiv. Det finns ett antal personer i Sverige som gräver och granskar det här noga. En som har jobbat som skuldsanerare tidigare. Vi börjar där ändå, känns så bra. Är Bodil Hallin på Ikano Bank. Välkommen hit! Ja. Hej, välkommen! Du finns inte här och pratat igen. Du har debatt och så finns det också. Du har inte fått ljuden. Nej, det brukar underlätta situationen. För att Niklas skulle lämna dig lite ljud där när vi så, Bodil, du jobbar som skuldsanerare. Hur går man in i den branschen? Är man väldigt skeptisk lagd eller är man någon slags realistisk missionär och vill hjälpa världen? Så, då ska vi se. Hörs jag först? Snart ska vi se vilket nummer du har. Så att de där borta, femman vill jag ha ljud på. Kommer säkert. Så, ja, nu hörs jag. Ja. Då ska vi se. Skuldsanerare, vad sa jag? Jo, jag frågade, hur kommer man in på det yrket? Ja, man är man pessimistisk lagd eller vill man bara liksom hjälpa världen? Det är väldigt intressant med skulder och det är intressant med familjeekonomi och att försöka hitta lösningen. Så att det var det som drev in mig i det. Och hur länge jobbade du med just skuldbiten? Det gjorde jag 8 år. Vad är det för myt som vi alla har som vi egentligen borde föra sanning kring? Det är ju lätt att tro att det här med att man hamnar i skuld, det beror på att man har slarvpetter. Men så är det oftast inte, utan det handlar om att det händer stora saker i livet. Man blir sjuk eller arbetslös, skiljer sig. Det är stora händelser som gör att inkomsterna inte kommer som tidigare. Och då blir det problem. Ja, det första man kanske råkar ut för som man inser den sidan. Mm. Vad säger du om det här med börsen då? Det står vägen mellan lågkonjunktur kanske och högkonjunktur. Eller från, ja. Vad säger du då? Från det som du ser och hör, hur känns det? Är du pessimistisk eller optimistisk? Alltså jag är väl som person som att jag är rustad för att möta ett värsta scenario. Men sen hoppas jag givetvis på att det ser bättre ut. Men jag får nog säga att jag är lite pessimistisk.
Det är rätt mycket att ta tag i och det kan nog ta lite tid. Så du har hellre mycket på räntor än att köpa lite aktier? Ja, just nu har jag det. Mm. Nej, men det är bra att höra olika sidor av det. Mm. Vad är det som är frågan när vi träffar, när du inte träffar sparare, jobbar som familjeekonom? Ja. Är det familjerna som ringer eller frågar? Vad är det som är aktuellt just nu i din frågevärld? Ja, givetvis det här med då finanser om hur ska man tänka, hur ska man göra. Men det har också varit en hel del frågor om hur unga ska få råd och ska köpa sina bostäder. Det är rätt mycket frågor om. Och det har att göra med den här 15-procentiga kravet. Nu måste man betala 15% i handen till för att banken ska ställa upp med lån. Ja, precis. Mm. Och vad svarar du på det då? Ja, där, för en sak som är viktig där, det är som jag tänker att det finns hyresrätter. Det är rätt viktigt, för då finns det alternativ. Men för den enskilda familjen så är det ju viktigt att man tänker på det här redan från början. Lär barnen att hantera pengar och bygga upp ett sparande. Och alltså, både föräldrar och skolor tänker på detta. Vill att Pelle ska flytta hemifrån så börjar tid. Ja. Ja, det är Pelle kvar väldigt länge. Ja. Är det en maki? Vad säger hon då? Har de lösningar på det eller får Pelle bo kvar hemma längre eller lånar man med föräldrarna som säkerhet? Eller ja, det är självklart. Och det är upp till varje förälder om hur man vill göra med den saken. Men det är självklart ett alternativ att man hjälper sina barn med insats. Har det blivit vanligare? Ja, det har det. Det blir vanligare. Så man står i skuld till sina barn eller hur blir det? Ja, någonting sånt. Hur är det annars på bostadsmarknaden? I det som du ser, är bostadspriserna på väg upp eller ner? Så de går ner lite grann här i år. Ja, jag tittade här nu. De senaste 12 månaderna har det gått ner 3-4% både bostadsrätter och villor här i denna regionen. Och ja, det kan nog gå ner en del ytterligare. Jag tror man ska vara beredd på det faktiskt. Och just ettorna kanske då, om det är unga människor som köper ettor, de borde ju vara mer priskänsliga. Ja, precis. Men vad ska man göra när man väntar med en köpare då? Om man vill ha ut Pelle så vill man ju köpa väldigt länge sen en gång. Ja, men det här med boende, alltså, det är en lång investering. Man tänker ju långsiktigt, så jag tycker inte man ska vara allt för rädd. Utan man ska bo bra, man ska inte vara för rädd. Samt har vi haft en sån jämn prisuppgång på bostadsmarknaden sedan 95-96 någon gång, så har det bara tuffat på. Ja. Så vill du oroa dig, kan det gå ner 20%? Och som jag sa innan, att ha den här tanken om att man faktiskt alltid är beredd på ett prisfall. Mm. Och det man kan tänka med är om man har höga bolån i förhållande till bostadens värde, då är det ju läge att fundera lite på om man ska börja amortera kanske. Just det. Mm. En annan bit som jag ofta upplever att vi är dåliga på är att pruta på bolånen. Jag kan fråga publiken, hur många har prutat på sitt bolån? Det är bättre än snittet. Det här var 28%. I Sverige är det bara 8-9% som har prutat på bolånet. Så att ni är mycket bättre än snittet. Bara gratulera. Ska vi fråga dig ändå. Har du några tips där hur man prutar på bolånet? Ja, man ska givetvis kolla olika möjligheter. Konsumenternas.se, det är Konsumenternas bank- och finansbyrå, har en jämförelsesajt på boräntor. Den ska man in och titta på. Och sen kanske ta kontakt med ett par parter och resonera. Vad jag har hört, så många banker är ganska öppna för att om du börjar spara till barnen eller om du flyttar över en pensionssparande så kan vi sänka räntan. Mm. Finns det är kohandel här låter som. Finns det några fällor där som ni riskerar att hamna i? Ja, det gör det. För det är ju lätt att tycka att ja, där tjänar jag hem ganska bra pengar på bolånet. Men då, det kanske bara är på ett års bindningstid. Men motprestationen då var att jag skulle flytta över mina pensionspengar och betala betydligt högre avgifter, kanske 1% högre avgifter, och de pengarna står där med lång tid. Så att liksom, det här, jämför både gungor och karuseller och försöka räkna hem hela affären. Ja, vad prutar man? En snittsparare som har, ska jag se här, rör sig om 2 miljoner självbolån i Sverige som helhet. Kanske man kan pruta ner och få kanske 10 000 kronor lägre ränteavgift varje år. Men har man då 20 000 kronor extra avgifter som gör en dålig affär. Ja. Men varje hem och räkna. Ja, se till helheten. En sak jag tänkt på där också är att bara för att man lovar att börja spara till barnen så innebär det att man måste göra det för
barnens skull kanske man ska göra det, men inte för bankens skull ska man inte göra det. Men om man kanske ska börja barnspara eller flytta över pensionssparande så behöver man inte alltid fortsätta med det i all evighet. Man lojal till sig själv kanske i första hand är viktigare än vad lojal till bolånebanken. Räntekurvan är en vanlig fråga. Var är räntan på väg någonstans? Har du någon bild av var räntan är på väg? Alltså, vi i Kanobank är ju en bank som har, vi gör inte den typen av analyser. Så att, vad säger du till svaret på frågan då? Vi lyssnar på Ingves. För Ingves? Ja. Ingves.com, nej. Ja. Riksbanken.se, där tror jag. Där har vi svar. Ja. Men vad jag säger, det är ju, man kan ju välja att ha sina räntor rörliga. Var beredda på att räntorna kommer att höjas. Nu kommer de troligen inte att höjas så mycket som du har sagt tidigare. Men ändå ha en beredskap för det och spara den slanten själv. Alltså man räntesäkrar genom sig själv. Då. Det är ju ena alternativet. Eller också andra alternativet att man delar upp lånet i tre delar och binder någon eller två delar av lånet som man sprider. Tittar på Riksbanken, de är ju duktiga för tiden. Det är ju bara 2-3 år sedan de började rapportera på deras prognos framöver. Är det någonting som du tittar på och följer? Eller? Ja. Eller har du andra favoritkällor? Nej, jag tittar mest på Riksbanken. Det är mest Riksbanken. Jag vill tala om andra sparformer som är aktuella. Sparfrågor så var ISK, investerare, sparkonto, ett långt namn. Men ändå, det är någonting som kommer 1 januari. Vad tror du om det? Kan det bli något intressant? Ja, det kan ju bli intressant för till exempel alltså vanliga familjer som vill månadsspara. För det är ju, man får ju inte då lyfta in sparande i det utan att skatta av det. Men som vill månadsspara och som vill kunna flytta mellan olika fonder utan att ta fram det till beskattning. Så visst, det kan kanske bli intressant. Men hur många tror du kommer att använda det istället för vanligt fondkonto? Vi får väl se det helt enkelt. Vi har en procentsats här. Hur många man får in procentsats. Utmed 40-50%, jag tror bara 20. Eller? Jag tror att det kommer bli en ganska blygsam start. Man kommer känna av lite hur det är. Ja. Det är inte bråttom på det viset. Det nej. Men det borde vara flera. Mycket av det vi sparar i aktiefonder som kan vi få lägre skatt på investeringssparkonto eller kapitalförsäkring. Ja, precis. Men det handlar om att lära sig förstås. Mm. Precis. När tror du kommer att passera 50%? 10 år? Ja, vadå? 50% av alla sparare har ett ISK-konto. Det tror jag att de kommer ta rätt lång tid. 10 år kanske. Vi behöver Kjell-Olof Fält som övertygar folket tydligen. Han var duktig på sånt. Pensionspress har vi talat en hel del om de sista månaderna. Livbolagen har haft pressade villkor, ett av bolagen till och med stängde tillsättningar, länsförsäkringar. Vad tror du, vad händer framöver? Får vi sämre pensioner på grund av det rådande ekonomiska läget? Ja, det finns ju en risk om man nu står inför att börja plocka ut sin pension ganska snart. Så tror jag att det finns en risk och man har ju pratat om nu att pensionerna 2013 kan sänkas. Så det kan finnas en risk. Men det är inte halveringen vi talar om, utan det är 100-lappar. Ja, det kan vara 100-lappar. Och därför ska man snart börja plocka ut sin pension. Då tycker jag det är viktigt att man går in och gör en prognos, minpension.se. Ser över hur det ser ut. Och också att man funderar på hur man vill börja plocka ut pengarna. Man kanske inte behöver plocka ut allt på en gång. Man kanske kan fundera lite på en alternativ framtida karriär. Alltså, jobba lite längre helt enkelt, så att man... Jag läser att 20% av dem inom landstinget jobbar till och med 67, tror jag det var. 20%, det är häftigt. Ja, det är det. Mm. Och man kan ju jobba med någonting annat än vad man gjort tidigare. Hon behöver inte gå i pension på en dag, man kan ju jobba halvtidspensionär något år. Ja, visst. Vad tror du lösningen kommer bli? Kommer vi jobba längre eller kommer vi leva snålare som pensionärer? Jag tror nog vi kommer jobba längre. Det tror jag. Vi vill inte snåla. Jag tror att vi vill jobba också. Det är rätt roligt att jobba. Och vi kan måste fortsätta lika. Jobba vidare eller snåla. Först, hur många tycker att man ska snåla som pensionär? Det var 2 stycken. Ni andra, tänkte ni jobba vidare då? Eller tänkte ni, ja, hur många tänker jobba vidare?
Det var en 22%. Så att några har inte bestämt sig kan man säga. Alltså vad säger du? Vad tror du? Du hade delvis rätt kan vi säga, men det är många som måste övertyga också. Ja, just det. Eller kanske nöjda med sitt svar om vad de har idag. Ja. Men det är en fråga kanske som inte vi har tänkt på så mycket. Vi är så unga fortfarande, eller hur? Ja. Räntor var någonting vi tog upp här tidigare. André berättade om en ränta här man kunde få. Hur är ränteläget? Var hittar vi bra sparräntor? Har du någon enkel tumregel om vi kan... Ja. Vi pratar sparkonto nu. Sparkontoräntor, precis. Ja. Ja. Det är en vanlig fråga när det är oroligt där ute så vill vi ha ränta, tänker jag. Ja, likadant där. Ut och jämför priser. Konsumenternas.se till exempel, det är en oberoende sajt. Och sen finns det många andra jämförelsesajter där. Och jag var inne och tittade nu, alltså man kan ju få räntor upp på typ 3,55. I obundet? Obundet. Vad roligt. Så till och med någon som hade lite högre. Så men är det med bankgaranti eller utan bankgaranti? Det är insättningsgaranti och det ska man ju alltid kolla att insättningsgaranti gäller. Vad tänker du på det som är har skuldbakgrund? Varför ska man inte tänka sig att ta de här 5-6% på en ö i Medelhavet någonstans? Det är bättre. Nej, men det är ju risker. Men är det små pengar? Alltså det är upp till var och en. Men självklart ska man sätta in sina pengar när insättningsgaranti finns. För just alltså man sparar ju ett sparkonto för att det är tryggt och man har pengarna lätt åtkomliga. Det har kommit en ny regel där kring insättningsgarantin att det ska gå fortare att få ut pengar ifall att... Hur många dagar handlar det om nu? Det är 20 dagar, va? Det är så kort tid. Förut var det lång tid man kunde riskera att se det. Det kunde ta månader. Må det inte hända för att hoppas, men det är en bra signal. Ja. En annan sak när man jämför räntor på sparkonto, det är ju när det handlar om olika bundna alternativ. Där gäller det att vara lite uppmärksam, för det kan finnas minimibelopp, maxibelopp, uttagsavgifter och sådana saker. Och gäller det bundna räntor, det vill säga man binder i 2-3 år, så är det en räntesats som är angiven. Men det kan vara då en räntesats som gäller under hela tiden, vilket gör att den årseffektiva räntan kan vara lägre. Så kolla de här jämförsajterna och titta vad det verkligen handlar om. Det låter lite läskigt nästan, jag får nog kolla vad det är för någonting. Ja, så läskigt är det. Men jag bara säga att jag inte läst på, måste jag säga. Jag var snårigare när jag kunde ana. Det är bra att du varnar oss. Så snorigt är det. Stigande marginaler hos bankerna har vi hört att bankerna får ta upp allt större marginaler på både bolån och på våra sparräntor. Hur tycker du vi ska tänka där? Ja, det är ju en konkurrenssituation. Så att som jag tycker vi ska tänka, det är att vi ska utnyttja vår konsumentmakt. Vi ska titta, vi ska jämföra och vi ska välja det alternativ som är bäst. Kanske våga vara lite otrogna då, byta och använda flera olika. Men det här kan jag gnälla och säga att ni har en högre marginal, tror du inte det hjälper då eller? Nej, men jag tror att man ska se sig om och välja det bästa alternativet. För det gör ju att de andra parterna då får börja utveckla bättre produkter. Mindre snack om i verkstad. Klaga till banken, byt bank. Det var ju finansmarknadsministern som sa det i måndags, tror jag. Folk borde byta bank och då var han chef för Nordea. Det var en ganska underhållande aktuell sändning för den som jobbar i branschen. Insättningsgaranti är något som många har talat om. Hur tycker du ska se på det? Kan vi lura oss om insättningsgarantin? Kan vi liksom spara för mycket på grund av att insättningsgarantin låter så tryggt? Eller? Ja, du menar att vi sparar för mycket i placeringsformer där vi får dålig avkastning, det är så du menar? Ja, risken är om inflationen kommer och vi får... Ja. Alltså insättningsgarantin tycker jag ju, den är ju bra. Det finns ju många tillfällen när vi behöver ha alternativ där vi kan placera mycket pengar. Till exempel när vi har sålt en bostad och sätter oss i en hyresrätt ett tag, då är det bra att ha hög insättningsgaranti. Och det är ju inte heller alla som vill placera sina pengar i riskfyllda placeringar. Så att det är jag tycker det är bra med en hög insättningsgrad. Men det är ingen signal om att vi borde ha 900 000 var och en på banken? Nej, det tycker jag inte. Ska se det så. Fonder då? Har du några favoritfonder som du tycker att vi borde fundera på eller titta närmare på? Ja, alltså jag personligen väljer ju etiska fonder. Har jag gjort de senaste åren. Några speciella bolag? Det finns några speciella bolag. Ja, nej, det,
finns ju inte jättemycket att välja på, så det efterlyser jag lite. Det är bara 6% av svenskarna som sparar i etiska fonder, och det är nästan bara kvinnor. Så du bestämmer ju det väl på överens. Varför så etiska fonder? Nej, men det är också det här med att man har en konsumentmakt. Att jag kan själv välja var jag vill placera mina pengar. Nu är det är ju svåröverskådligt det här med etiska fonder. Jag läste bara häromdagen att etiska fonder är varken bättre eller sämre när det gäller avkastningen. Och det tyckte då de som var oetiska att det var ett bevis för att de hade rätt. De etiska tyckte det var ett bevis för att de hade rätt. Så det var bra att tänka fick rätt. Då förlorade du i alla fall ingenting på att vara etisk. Det känns bra. Ja, det känns bra. Ja, precis. På tal om etiska frågor. Vi är på väg ner till Kenya, jag och några sparare, om en månad. För att titta på bland annat Africa Oil. Och det har varit diskuterat i media för det är 2 journalister som är fast i Etiopien. Och då fick jag fråga häromdagen från Twitter, tror jag. Ska ni verkligen åka dit och titta på dem? De är ju utsatta för granskning av journalistiken. Ja, det är väl bra att man kunde titta och se vad det är för någonting. Så vi har till och med bokat in ett möte med lokala byinvånarna kring Afrika och höra vad de tycker om det här med pumpar och sånt där. Får se vad de säger. Och att de talar sanning till oss och inte annat. Spännande. Ja, så att, det är ju bra att vi tittar och ser vad de håller på med. Så behöver man inte köpa bolag för att man tittar. Det är bara bra att lära sig. En annan grupp fonder som har lite kritiserade eller granskade, det är hedgefonder. Mm. Har du några hedgefonder? Nej, det har jag faktiskt inte. Varför inte det då? Jag tycker att hedgefonder är lite snåriga helt enkelt. Hedgefonder är ju tanken att det ska skydda. Men jag tycker det är svårt att sätta sig in i det där, för det finns hedgefonder med riktigt hög risk. Och dessutom kan upplever att placeringsinriktningen kan växla, så att nej, jag tycker det är snart. De är på topplistan sista 3 månaderna, bästa 5 bästa fonder för allihopa, ja, hedgefonder. Ja. Sen när det blåser iskallt, då är det bra. Ja, kan det vara. Det är svårt, det kan man bara veta när det kommer att blåsa iskallt. Ja, precis. Mm. Min sista fråga. Mm. Vad har du i PPM? Ja, där har jag då etiska fonder. Ja, har du. Hälften en aktiefond, 50% aktiefond, och den är 50% global, eller 50% global och 50% Sverige. Och sen har jag en blandfond just nu då. Så, har det gått bra då från start? Jag valde faktiskt att ligga kvar i soffan, ja. Men jag valde det, jag kollade upp det. Ja, så ja, ja. Att, det har ju gått som snittet givetvis då. Ja, soffan har varit mycket bättre än mycket annat. Ja. Är det någonting vi borde ta med oss i fortsättningen resten av året? En sak som jag tänker en hel del på, det är att se över elavtalet nu innan vintern. Det är ju så att vattenmagasinen är välfyllda, men kärnkraftverken står och går på för halv fart. Och blir det kallt så kan ju elpriserna rusa. Så vi har haft 2 kalla vintrar, det måste ju bli ljummen vinter. Ja, det tycker vi ju. Men se över det. Man kan titta både på energiförbrukningen, göra en energikalkyl som Energimyndigheten har. Och sen se över elpriserna på elpriskollen.se. Tack så mycket. Tack för idag. Tack. Nu ska vi bege oss till en, inte en ny företeelse, men en företeelse som vi har haft med oss 10 år. Och det har sista halvåret vaknat till, som man verkligen säga. Vi har upptäckt det här. Det gäller en sparform som är mitt emellan fonder och aktier. Och de har lett liksom listan över mest köpta aktierna. De heter någonting med björn ibland och någonting med... Alltså inte björn här, utan en sån här björn som finns i skogen. Och så finns det någon som heter björn och tjur. Bear och bull heter de. Vet ni vad jag talar om? Ja, ni nickar och hummar i alla fall. Välkommen upp, VD för Exakt Fonder. Kan det bli bättre? Välkommen hit. Tack. Sitta eller så? Jag kan sitta. Är du så långt så du får sitta? Ja. Vi tar om börshandlade fonder. Ja. Det är någonting som svenska folk har upptäckt sista halvåret. Eller är det proffsen som man har upptäckt och börjat handla mer? Ja, vad ska man säga? Det är väl en...
proffsarna har ju handlat ETF-er under en ganska lång tid. Nu sa du ETF-er. Förlåt. Exchange Traded Funds står det för, och ETF-er, börshandlade fonder. Och det här har ju funnits under en ganska lång tid. Tio år, till och med 11 år är det här nu i Europa och även Sverige. Exakt startade samma år, 2000, så att det har funnits nu i 11 år, och i USA så har det funnits sedan början av 90-talet. Så att helt nytt är ju inte, och som sagt, institutionerna har ju handlat, använt ETF som ett väldigt effektivt instrument under många år, och det är väl det som nu är på väg att hända, att även vi vanliga sparare börjar ta till oss. Men det sista månaden här egentligen, det var augusti som det smällde till ordentligt. Ja, det har väl skett successivt, men visst, vi hade ju faktiskt ett omsättningsrekord här nu i augusti just, och då handlade det väldigt mycket om våra hävstångsfonder. Var det proffsen som var inne och handlade? Det är nog väldigt blandat. Just i hävstångsfonderna så ser vi ju att exempelvis snittavslutet då är ju betydligt mindre, alltså, så att det är även privatpersoner som är inne i den typen av fonder på ett helt annat sätt än vad det är. Vårt övriga utbud, som ju faktiskt, de flesta fonder vi har är utan hävstång. Så det är... Ska vi stämma av lite grann hur många som har handlat en börshandlad fond någon gång? För att upphandla själv. Det var 32%. Känns det bra? Ja, det tycker jag känns bra. Frågan är då, hur många av er handlade? Ja, hur många av er har handlat en fond utan hävstång? Nej, de flesta hade handlat med hävstång. Det var bara 2 stycken av 400. Oj, vet folk vad de handlar? Eller vad är börshandlarfonder, om du skulle enkelt förklara det? Ja, alltså det är ju vanliga fonder, egentligen inga konstigheter. Det är ju, står under Finansinspektionens tillsyn, det finns ju en väldigt rigorös lagstiftning kring fonder. Det gäller ju även börshandlade fonder förstås. Så att det unika egentligen med att börshandlade fonder är just att de handlas på en börs. Och det där är ju väldigt, tycker jag, fantastiskt om man jämför med vanliga fonder som då, där man då bara kan göra ett avslut en gång per dag. För det är lite som säger, det hörs en hel del sparare av sig till mig åtminstone och säger att varför kan jag inte handla den här fonden direkt? Ja, det kan du få göra på det här sättet. Det är bara att många känner till det, verkar det så. Nej, och tittar man också på hur börsen rör sig, nu har vi haft det väldigt stökigt här på slutet, men även om man tittar under senaste 10-årsperioden så kollade jag upp faktiskt här hur många dagar i snitt då, i veckan som börsen rör sig minst 1%. Och det är faktiskt två dagar av fem så rör sig börsen minst 1%. Sista månaden, eller sista månaden? Nej, det här var alltså under de senaste 10 åren. Ja, för sista... Ja, sista nu har det varit 5 dagar av 5. Nej, 7 dagar av 5. Ja. Så att, men om man tittar över en lite längre period så är det fortfarande 2 dagar av 5. Det är ganska mycket, och då kan det ju kännas tryggare, tycker jag, att äga en ETF, de börshandlade fonder, och veta att man väldigt snabbt kan ta sig in eller ta sig ut. Men hur länge äger man en börshandlad fond i snitt? Ja, det där är ju också varierar då... För fondsparare sitter ju 20 år med samma allemansfond. Ja. Du har inte 20 års perspektiv kanske på dina sparformer. Skulle mycket väl kunna vara det, speciellt då de utan hävstång. Ta vår exakt OMXS30 som faktiskt är vår största fond. Där har vi nästan 6 miljoner under förvaltning. Och den har 0,3% i förvaltningsavgift. Det är billigt. Många svenskar betalar 1,5, det vill säga 5 gånger mer, och får i stort sett samma sak. Ja, och tittar man även där på om man drar ut historien väldigt långt tillbaka i tiden, så hittade jag... Det finns tillförlitlig data faktiskt på börsavkastningen under väldigt lång tid, ända från 1900 och fram till nu. Så om vi tittar de senaste 111 åren så har den svenska börsen avkastat realt. Alltså om man räknar bort inflationen då, så realt har den svenska börsen avkastat 6,3% per år. Är det mer avkastning? Det är återinvesterad utdelning också. Och då fick jag lära mig att Sverige kom på tredje plats i världen faktiskt. Efter Australien och Sydafrika. Och tittar man då, som sagt, så det är kanske vad man kan räkna med. Om man nu, så att säga, även om det är väldigt stökigt här nu och det varierar väldigt mellan olika år. Så över tiden så kan man kanske räkna med ungefär så mycket.
6% efter inflation, och inflation på 2 så kan jag säga 8 då. Precis. Ja. Och då klart att tänker man så, och ja, vi har ju sett också att det är svårt att slå index. Det är klart det finns fonder som kan slå index, men väldigt många misslyckas. Det är klart att då blir ju avgiften väldigt viktig. Och har man då en avgift på 0,3 eller om man har en avgift på 1,5 så spelar det stor roll. 1,5% av 6,3%. Det är nästan 25%. Men när börsen varierar så här häftigt dag för dag, börshandlad fond, då köper man ju en given sekund. Är man inte rädd att hamna fel? Ja, jag kan inte se att det är någon nackdel att ha den möjligheten. Man måste ju inte göra det. Det är inte så att man behöver känna sig stressad om man äger en börshandlad fond. Man kan ju ligga med den i 20 år om man vill. Men säg att man har 100 000 kronor, det kanske är bättre att köpa lite grann på förmiddagen och så kommer man tillbaka dagen efter. Köpa lite grann till, så man inte sitter där med andan i halsen och orkar äta lunch eller törs äta lunch. Så kan det ju vara. Det kan ju vara som att handla med aktier. Att det kan vara bra att om man vill handla någonting så kan man handla det kanske flera gånger. Nackdel då, om man ska ta upp en sak som sparar upp sig kanske ibland i efterhand i värsta fall. Det är ett courtage också, att man handlar över börsen, så att det är en börsavgift. Så är det. Som läggs till den här 0,3 och så. Absolut, så det måste man ju tänka på. Sen så är det ju så, och det är lite tekniskt, men egentligen är det så att i en vanlig fond, där när man då köper andelar i en vanlig fond, ja, då är det ju förvaltaren som får de här pengarna, så att säga, ska återinvestera dem i aktier exempelvis. Och det här kostar ju också pengar, så att säga. Så den vägen så får man ju som fondandes ägare betala courtage. Medan sin ETF då, en börshandlad fond, där betalar man ju sitt eget courtage. Men man slipper betala för andras insättningar och uttag som man faktiskt gör i en vanlig fond. Så det ska man komma ihåg när man då betalar sitt eget courtage för sin egen affär. Det är ganska schysst, tycker jag, att man betalar för sin egen affär men slipper betala för andras affärer. Och även fonden, er fonden här exakt har inte någon omsättning. Det är ingen förvaltare som sitter och tradar för portföljen 7 gånger och har courtage för det eller? Precis, så är det också. Och det gäller ju alla indexfonder egentligen. Att det finns ingen förvaltare som känner pressen på sig heller att vara aktiv och hela tiden försöka slå sitt index eller hitta de här vinnaraktierna, utan det här är ju regelbaserad förvaltning helt och fullt, och då blir det ju väldigt låg omsättning i fonden, och det står ju igenom på totala kostnaden. När tror du att, nu var det 38% som man har handlat, när tror du att det är 58%? Eller dubblat åtminstone? Jag tror att det kan gå rätt fort. Alltså om man tittar i USA så är det ju ungefär 50% privatpersoner, brukar man säga. Så de har ju kommit väldigt mycket längre. Där har ju då ETF funnits i för sig kanske nästan 10 år längre. Men jag tycker ju inte att det borde behöva ta 10 år för nu. Och nu har ju även konkurrerande banker här, eller SEB, det finns fler banker i alla fall som idag har ETF. Ni var ensamma ganska länge. Ja. Ja visst, och det finns även internationella aktörer. Deutsche Bank faktiskt har ju 31 ETF på Stockholmsbörsen. Nu handlas de inte så där jättemycket, men det visar ändå att det finns fler som känner att nu är det dags att komma in här i Norden också. Men blir det en liten konkurrens då mellan Handelsbanken i ditt fall och Handelsbanken börshandlade fonder och så Handelsbanken vanliga fonder? Nej, jag tycker inte det. Alltså, det här är att ni inte kan slås mot varandra? Ja, fast jag menar, det är ju så att aktiva fonder, de måste kunna leverera en bra avkastning. Och jag känner att det är bra att jobba i Handelsbanken, för det lyckas ju faktiskt Handelsbanken relativt väl med. Så att det är ju inte så att indexfonder alltid är det bästa alternativet, utan jag tycker man ska ha en mix. Man kan gärna ha det, tycker jag, som en bas, en kärna, för då följer man med börsutvecklingen till en väldigt låg kostnad. Men sen kan man ju självklart också ha satelliter, så att säga, alltså kryddor, tycker jag. Det kan ju i och för sig vara en bol- eller bärfond, men det kan ju också vara någonting helt annat än aktivt bärfond. Inte riskerna sparare köper lite OMX30 som du säger, som är den här vanliga liksom, hushållsprodukten. Och sen så köper man lite någon hävstång med någonting. Och när hävstången går så häftigt upp och ner så man blir lite åksjuk. Och så säljer man allt upp och säger, det där kan jag bara på med. Ja, det är lite grann från det hållet vi kommer, vilket ju... Ja, det är ju kul att Bull & Bear har blivit en sån succé. Å andra sidan så överskuggar de, tycker jag, ibland vårt övriga sortiment. Som jag egentligen tycker är ett fantastiskt sortiment för långsiktigt sparande. Det handlar väldigt mycket, man tänker på exakt så är det väldigt många, även här
här tror jag som tänker just på Bolibär. Hur mycket pengar finns det i Bolibär eller hävstångsvarianterna av den här rena hushållsprodukten? Skillnad i? Ja, vi har väl ungefär en tredje, knappt tredjedel som ligger i våra hävstångsfonder. Så två tredjedelar ligger faktiskt i fonder utan hävstång. Men det är ju framförallt institutioner som har hippat de här fonderna och gillar dem, vilket ju också är form av kvalitetsstämpel. Det är stora institutioner som faktiskt går in och investerar i de här fonderna för att de tycker att de är väldigt effektiva. Men det tyder på också, måste jag tolka det som att det är aktiefolket som har hittat till era fonder då. Vanliga fondsparare kanske inte har kommit dit än. Nej, det stämmer nog. Det är klart så är det ju. Är man van att handla aktier så är ju tröskeln rätt låg till att börja handla ETF eftersom man handlar dem på precis samma sätt som aktier. Finns det någon risk där med hävstänger att vi på något sätt bara ser den ljusa sidan, eller är det så att spararna förstår dynamiken med hävstängerna? Ja, det är ju 3%, alltid... 3 gånger upp eller ner, men det kan vara låter väldigt spännande. Men... Ja, nu har ju vi max 2 gånger okay. faktiskt. Sen finns det ju, och det här är ju lite förvirrande, det finns ju en mängd certifikat där man har gånger 3 och gånger 4 och så vidare. Vi har sagt att vi vill inte gå med våra fonder längre än till 2, för vi känner ändå ett visst ansvar. Det är fonder. Det är, vi har en ganska bred publik som jag har som fondbolag, så då känner vi att vi vill inte gå längre än till 2. Men självklart, det är ibland svårt att förstå de här fonderna. Vi har väldigt mycket information på vår hemsida, så det råder jag att gå in på exakt.se, så finns det ett ganska stort avsnitt där som handlar just om våra hävstångsfonder och hur de fungerar. Kan du förklara på ett enkelt sätt, varför ska man inte klämma till med gånger 4 med en gång när man ändå är inne och handlar? Ja, kan du på något sätt förklara att man inte ska göra det? Ja, och det är ju den här dagliga omviktningen som sker i de här fonderna. Vår målsättning med de här fonderna är att vi hela tiden, varje dag, ska ha samma hävstång. Och det innebär att när börsen rör sig, ja, då måste vi göra justeringar också i exponeringen då, i fonden. Och när vi gör de här justeringarna så kommer man över tid då att få effekten, kan man säga, kortfattat bli att har vi en sidledes marknad så mår hävstångsfonder och hävstångsinstrument överhuvudtaget dåligt. Alltså har vi en period, det kan ju vara så att man kan ha under ett halvår en sidledes marknad som har faktiskt, börsen kommer tillbaka i samma läge ett halvår senare. Och då står ju både bull och bär instrument eller fonder på minus. Så att det är en sidledes marknad, om det är väldigt stökigt så kommer de här att hamna under nollstrecket. Och det här kan ju vara lite svårt att förstå. Jag brukar tänka själv att det är som att om jag köper 1x4, då egentligen lånar pengar för att köpa samma sak 4 gånger till. Och det lånet måste man på något sätt betala. Alltså det är en slags ränta för det. Så på det sidled så kostar det pengar. Ja, ja men så kan man tänka. För det är ju det. Man belånar ju så att säga en portfölj. Däremot kan man lägga till då, har vi starka trender i marknaden uppåt eller neråt, så kommer ju de här hävstångsfonderna må extra bra. Då kommer man egentligen få en avkastning som är högre än den här hävstången. Och det kan jag sett på sista månaden här i augusti när det var så mycket handel. Att spara egentligen hade de inte 3 dagar, utan de 3 timmar. Ja, jo, men, ja. Alltså genomsnittsinnehavstiden i våra bolibärfonder är så här en vecka. Jämfört då med vår OMXS30 som inte är jättelång heller, men det är mer 3 månader eller sånt där. Så att det är ju, där ser man ju också skillnaden att Bolibär är ju verkligen kortsiktiga instrument. Man ska ju inte ha de här under lång tid, för då kommer den här volatiliteten, de här kursrörelserna kommer göra att avkastningen eroderas till viss del åtminstone. Hur lång tid är lång tid då? Hur lång tid ska man inte ha en gånger 2? Ja, det är ju jättesvårt att svara på. 2008 till exempel, då var det ju helt perfekt. Då hade vi inte gånger 2, för den startade vi senare, men 1,5. Då gick ju börsen ner för 36%. Och, och det var en stark trend också, så då, det var inte så mycket volatilitet, utan det var verkligen... Utför. Det var utför. Och då så avkastade ju exakt där då, tror jag, 54% och faktiskt väldigt nära just 1,5. Så det är klart att då var det bra under ett helt år. Sen 2009-2010 har vi också egentligen, även om det har varit lite mer volatilitet, så har vi haft en rätt stark trend uppåt faktiskt. Så det är klart att under hela den perioden så hade det ju varit väldigt bra att äga bull då. Men börja med OMX30 till börja med? Det tycker jag. Om man inte har handlat med börsen eller fonder så, och vill prova på det här, då tycker jag absolut. Gå in och köp exakt OMXS30.
täcker de 30 mest omsatta största bolagen på Stockholmsbörsen. Man betalar 0,3% per år då i förvaltningsavgift. Så kommer ni märka hur enkelt det här är. Och vi har ju 25 ETF-er idag, så vi har ju även sektor-ETF-er, vi har råvaror, vi har ränte-ETF-er. Vilken bransch är mest favoritköpt av de här sektorerna? Vilken bransch är mest köpt av sektorerna? Verkstad och telekom eller vad är det? Ja, telekom har vi faktiskt inte. Den är inte, nej. Men verkstad har vi. Verkstad har vi, ja. Den är nog ganska populär. Ja. Några frågor? Jag har faktiskt med mig två tumstockar här som är exakt 2 meter långa. Så att är det någon som har en riktigt bra fråga så tänkte jag att jag skulle dela ut det. Ja, nu får ni leverera här frågor. Ja, det är inte gratis. Ja, visst. Jag uppfattar inte börsavgiften som tillkommer i den här 0,3. Vad är det som kostar? Det är bara ett courtage. Det var ett courtage. Ja, den frågan får kanske en tumstock på, jag är inte säker. Det var nog mer sakfråga han tänkte, eller en åsiktsfråga. Har ni någon tanke? Ni får nog haffa för herr Henrik i papp. Nu kommer frågan. Ja. Varför ska jag välja fonder när man läser? Varför ska jag välja fonder när man kan välja aktier, säger besökaren på 8:e raden? Ja, det är alltså, jag tycker fonder, generellt sett är ju fonder ett jättebra sätt att spara i och med att man får en riskspridning. Genom ett enda köp på, nu vill vi prata börshandel och fonder också, genom ett enda köp på börsen så får du en hel korg med aktier. Du behöver aldrig tänka på utdelningar, att hantera dem, om att du ska återinvestera dem, utan det sköter ju vi åt dig då, eller förvaltaren gör det i fonden. Så att det är, ja, ren bekvämhet. Vi får se om du får en tumstock sen i pausen. Henrik finns kvar här i pausen, övriga gästerna finns kvar här senare i pausen. Nu ska vi inte ha paus, jag bara säger det. De finns kvar här i pausen. Däremot ska jag tacka för mig och Henrik, tack så mycket för exakt. Tack.